Säpo är ett spår som man inte överhuvudtaget skulle jag säga har utrett. Och där fick jag ju stöd av det här som är Arne Irwells anteckningsbok, där alltså Arne Irwell, mordrotelchefen i Stockholm. När en av de mest erfarna mordutredarna under sin tid, Arne Irwell, vaknade den 1 mars 1986, satt han kaffet i halsen när han fick läsa i morgontidningen att Sveriges statsminister hade mördats i natt på öppen gata i centrala Stockholm. Irwell blev inte bara chockad, han blev kanske ännu mer förbannad över att han fick reda på mordet via morgontidningen på frukostbordet snarare än att bli väckt mitt i natten och bli inkallad av Stockholmspolisen till stationen för att omedelbart utreda händelsen. Denna spaningschef, Arne Irwell, var och är hyllad av de flesta som haft något med palmutredningen att göra. Vare sig man heter Ingemar Krusell och tror på Christer Pettersson eller tillhör någon av de privatspanare som tror på en konspiration. Irwell har blivit ett igenkännbart namn bara de senaste åren efter att skådespelaren Peter Andersson spelar honom i den fiktiva serien Den osannolika mördaren, byggd på Thomas Petterssons bok. I Netflix-serien försöker man få Irwell att framstå som en person som redan från början var övertygad om att det var Stig Engström, Skandiamannen. Att det var han som var Palmes mördare och att det var han man skulle titta närmare på. Men i verkligheten var det helt annorlunda. När Arne Irwell avled 2008 lämnade han efter sig sina anteckningar om mordet på Palme. Irwells önskan var att hans son skulle överlämna dessa anteckningar till den journalist han hade störst förtroende för, Lars Borgnäs. Och så skedde. Idag har Lars Borgnäs Irwells anteckningar i sin ägo. Och jag sitter alltså med Arne Irwells innersta tankar här, och han är ju, lutar ju starkt åt att säga på. Han talar om motiv, han talar om resurser, han talar om förmåga att hålla tyst, förmåga att undvika att bli utredda. För han säger, det verkar ju som om polisutredaren skyr den tanken att Säpo kan vara inblandad. Och han talar om förmågan att lägga ut villospår, och då tar han upp PKK-spåret som han frågar sig, kan det ha varit ett villospår utlagt av Säpo? Han namnger vissa Säpo-tjänstemän som han menar borde utredas bättre. Han såg hur det avvek från normalt polisarbete, han såg vad poliserna gjorde, vad de inte gjorde. Och han hade ju väldig kunskap och erfarenhet, och han drog sina slutsatser i den här anteckningsboken, och sen lämnades den över till mig efter hans död. Irwell tolkar även Lisbeth Palmes märkliga beteende och attityd mot utredningen som att hon kan ha varit utsatt för någon form av hot. Hur kunde den erfarna och respekterade polisen tro något så fruktansvärt om den svenska säkerhetspolisen? Han gick i pension redan 1986. Var han allmänt paranoid? Eller ligger det någon sanning i det han säger? Han är ingen foliehatt. Han är så långt från en foliehatt man kan komma, Arne Irwell. Han är alltså den mest erfarna, en legendarisk mordutredare som gick i pension kort efter mordet. Han är inte någon konspirationsteoretiker. Han är en erfaren polis som gör sina iakttagelser och reflektioner. Och de har jag här. Och då ser jag att han tänker i de här banorna. Det här för honom, det tyngsta spåret. Och han ser också att det utreds inte. Och det har ju fortsatt. Irwell dog ju för drygt 10 år sedan. Men luckan har ju funnits kvar. Och finns kvar än idag. Och Christer Pettersson, han pekar ut Engström, hade inte heller utrett sig. Det har fortfarande inte gjorts. Så den luckan finns kvar, och det är kanske det som gör att jag tycker det är faktiskt skamligt att man lägger ner den här utredningen med att ha en sån enorm brist i utredningen, trots alla dessa satsade mantimmar. Vad skriver Arne Irwell om Skandiamannen i den där boken? Ja, det framstår, om vi ska tala om den här Netflix-serien. Så ja, jag tänkte det. Han har väl en stor roll där? Ja, han har en stor roll, men den är helt fel. Liksom mycket annat är fel. Vi kan prata om Netflix-serien, som jag tycker är ett haveri fullständigt. Ja, men låt oss göra det så att vi kommer in på Arne. Ja, vi tar Irwell först då, för att han framställs ju som en... Det är ungefär så här att hade Irwell fått bestämma så hade man tagit fast Skandiamannen, så hade det varit klart. Ungefär så framställs det. Och det kan stämma att Irwell
första tiden, han var ju bara med ett par månader innan han gick pension. Och det var då Engström dök upp. Och Irwell var intresserad av det, naturligtvis. För att det var ju konstigheter med honom. Men sen släppte han honom helt. Och därefter så har han aldrig reflekterat över honom som gärningsman. Och det har också hans son, Irwells son, berättat för mig. För han pratade rätt mycket med sin pappa under de 20 år som gick efter mordet. Och nej, han trodde överhuvudtaget inte på Engström. Han såg Engström som en underlig figur som stod inom portkom och tittade. Och sen gjorde sig märkvärdig. Men i Netflix-serien så tycks det som om Irwell verkligen lutar åt att Engström kunde vara gärningsmannen. Och jag har anteckningar som han har skrivit här, Irwell, i sin bok. Och det är bara några enstaka noteringar. Han finns inte alls med som tänkbar gärningsman. Inte överhuvudtaget. Men han säger så här: är det troligt att Stig Engström sprang efter gärningsmannen? Skriver han. Att han deltog i omhändertagandet av Palme. Alltså han tvivlar på att de här... Ingen av de övriga på platsen har iakttagit Engström eller sett denne agera på det sätt han påstår. Kan han ha varit mannen som stod och tryckte i portgången som någon iakttagit, eller var detta det så kallade Dix-fyllot? Tidsmässigt förefaller det vara så att Engström kommit ut från Skandia och kommit att gå bakom paret Palme. Han kommer med diverse förklaringar om att han gick och tittade på sitt armbandsur, vilket skulle ha gjort att han inte såg eller märkte något av vad som hände framför honom. Och så skriver han: kan han ha med gärningen att göra? Men det är allt. Kan han ha med gärningen att göra? Alltså på något sätt är inblandad. För han har ju den möjligheten naturligtvis klar. Men han tror inte på det. Utan han har en helt annan bild av mordet. Också sen hur han beskriver då, hur mordet gick till. Som ju enligt honom förutsätter en helt annan typ av person. Så att Irwells roll är felaktigt beskriven. Eller hans uppfattning. Man har så att säga utnyttjat Irwells status för att ge trovärdighet till det här Engström-scenariot i Netflix-serien. Och det är inte de enda personer man utnyttjar. Man utnyttjar också hustrun, Engströms hustru, som om hon misstänkte att han var inblandad och så vidare. Allt detta är bara fantasier. Och dessutom så är det ju mycket av verkligheten som är förvanskad i serien. Jag skulle säga att den är... Ja, det är djupt omoraliskt att göra på det här viset. Förtal är bara förnamnet, men det går tydligen inte att åtala den här Netflix för förtal därför att de inte har någon ansvarig utgivare. Men det är ju inget annat i fråga om en förtal av en avliden människa som inte har någon som helst möjlighet att försvara sig och som inte har någon som kan försvara honom annat än att säga att de inte tror att det är han. Så att man har utnyttjat den situationen till att beskriva honom som mördare. Och det tycker jag det är skamligt, alltså. Det är det verkligen. Jag förstår inte hur de som gav sig in i det här kunde göra det. De hade Thomas Petterssons bok och tyckte den var häftig. Och den är ju häftig även om den inte alls är sann. Men det är en bra historia, kan man säga. De borde ha satt sig med Petterssons bok tillsammans med någon eller några som kan fallet. Och ställa kritiska frågor. Kan det vara så här? Kan det vara så här? Stämmer det här? Men då hade ju allt fallit. Då hade det inte blivit någon Netflix-serie. Utan de köpte hans bok som ju inte alls överensstämmer med verkligheten. Och som inte har en trovärdig hypotes överhuvudtaget. Och så gjorde de en film av det avsett för en miljonpublik. Djupt omoraliskt. Djupt omoraliskt. Faktiskt, det måste jag säga. Och att de använder, nu när de kallar det för fiktion, varför då använda de exakta namn, verkliga namnen? Extrums riktiga namn, Stig Engströms riktiga namn. Varför inte bara byta namn, tycker jag. Alltså. Ja, alltså skulle det vara fiktion så skulle den ligga mycket längre bort från verkligheten. För nu är den ju så väldigt nära verkligheten, precis som du säger, därför de hänger upp den på givna namn och faktiskt givna fakta kring mordet.
Så att att säga att en fiktion är ju bara ett väldigt dåligt svepskäl för att kunna göra den här produkten. Ytterst spekulativ skulle jag säga. Problematiskt. Jag har tyvärr inte läst Arne Irwells anteckningar. Men jag hoppas och ser fram emot att få en kopia på dessa anteckningar någon gång i framtiden.